När Sveriges största klubb annonserar att det är presskonferens så tar Sveriges största supportersajt sig dit. Givetvis är vi här och ska rapportera ifrån presskonferensen. Jörgen Lennartsson förväntas att presenteras och vi väntar med stor spänning på vad som kommer ske. Hej allihopa och varmt välkomna hit till Kamratgården och dagens presskonferens då IF Göteborg ska presentera en ny tränare. Som ni ser vid min sida så har vi Jörgen Lennartsson och vi har sportchef Mats Gren. Mats, när togs beslutet slutgiltigt att tillsätta Jörgen? Ja, det var väl... Jörgen och jag har ju sett där. Vi har träffats fyra gånger. Så vi har ju självklart sett att och tittat på många saker. Diskuterat väldigt mycket. Sista beslutet att det skulle bli Jörgen, eller beslutet togs väl för... Idag då, 5 år sedan. Nu sitter vi här, presskonferensen avklarad och det blev till slut efter mycket snack i både media och på sociala medier och vanliga medier, Jörgen Lennartsson. Mm. Hur känns det spontant? Det känns väldigt bra, tycker jag. Det har spekulerat mycket, men Jörgen Lennartsson har ju varit det som jag anser bäst för Göteborg för framtiden. Så det känns ju väldigt bra. Känns Jörgen mer långsiktig än hans företrädare? Alltså i det här skedet vi är nu då så var just en grundläggande sak att vi ska satsa på lite längre sikt med någonting som en strategi runt fotbollen som både Mats och Jörgen tror på. Och så det känns ju som en långsiktighet i det att göra. Och du som klubbchef då, hur involverad är du i en sån här process? Jag är med för fotbollsutskottet. Mats tar ju fram kandidaterna och gör en lista på de kandidater som kan vara aktuella, som vi är intresserade av. Och sen så behandlar vi den i fotbollsutskottet och försöker gå igenom de kandidater som Mats har tagit fram. Och sen så bestämmer vi vilka som ska träffas och så vidare, så gör Mats det. Och sen så fick jag träffa Jörgen också. Och sen så behandlar vi det slutligen i fotbollsutskottet med ett avtalsförslag och sen så... Gör vi klart avtalet och så det känns, vi har en bra process kring det, känns det som. Så det känns väldigt, väldigt bra idag. Hur mycket kände du till om Jörgen innan du träffade han här? Jag kände till ganska mycket från Elfsborg förstås och även U21 landslaget. Och sen tidigare vet jag att han har varit i Norge också och så vidare. Så att jag har ju följt olika, alltså tränare också så att säga, som har varit duktiga tycker jag. Men Jörgen kom väl mest i rampljuset från U21-landslaget som jag uppfattade som jag följde på väldigt nära håll. Och sen... Många är oroliga nu för framtiden här, både Jakob Johansson och Mej Malango är borta och Kjetil är borta och eventuellt blir det ju så även Vibe. Det är ju inget klart sägs det, men eventuellt blir det så. Är du orolig för 2015? Nej, jag är inte den oroliga typen överhuvudtaget. Jag förhåller mig till de situationer som är. Och det här är en väldigt föränderlig värld vi lever i. Fotbollen, inte bara fotbollen, men fotbollen är väldigt snabbrörlig. Jag vet ju mer snabbrörlig nu än den var förut. Och jag får bara förhålla mig till det, att det finns intressen från andra och grabbarna som kommer upp och spelar, de vill gärna ut i Europa och så vidare. Så att det är den världen vi lever i. Jag är övertygad om att vi har ihop ett väldigt, väldigt bra lag i framtiden också. Jag vet intentionerna som jag diskuterar med Mats. Och sen så vet jag att Jörgen och Mats redan har börjat prata om lagets formering nästa år, så att jag känner mig, det känns bra. Sen självklart vill vi, Lasse Vibe skulle ju vara toppen och kvar och Mej var ju också fantastiskt duktig och Jakob likadant och Kjetil också fantastiskt duktig nu sista året, så att det är många bra spelare som försvinner. Jag är glad att Kjetil har fått ett kontrakt i Vålerenga nu också, så att men jag ser framtiden an med tillförsikt. Det ska bli skoj att starta säsongen igen. När vi ändå är inne på framtid så har vi ju Änglagårdsskolan, den nya står ju snart helt färdig. Hur tror du synkandet mellan Kamratgården och skolan kommer funka? Funkar den i större utsträckning än tidigare eller hur blir det? Ja, jag tror att det kommer, som Jörgen berättade här inne också, hans ambition är också att knyta U-sektionen och akademin närmare och verkligen jobba tillsammans. Sen har vi ju en fantastisk anläggning där ute som blir ny från och med juni. Det är Göteborgs nya arena, som en del kallar för Änglagården, men det är Göteborgs nya arena med en fotbollshall med åskådarplatser för 3400
platser och en fullstor fotbollsplan inomhus där vi kan spela fantastiska matcher året runt och utveckla ungdomar. Så det tror jag blir oerhört bra för vår akademi. Kan vi även få se lite A-lagsspelare springa runt på den mattan under vintertid? Det är alldeles säkert att det blir så. Så vi kommer också ha en del matcher där också förstås mot bra motstånd där ute. Så det kommer att bli en häftig arena och rolig upplevelse. Men vi ser fram emot 2015 nu då? Mycket. Jag längtar redan. Efter lång väntan på en attraktiv man står han äntligen här till höger om mig. Jörgen Lennartsson, välkommen till IFK Göteborg. Tack så mycket. Hur gick dina tankar när du fick förfrågan om att ta över klubben? Tankarna gick ju i riktning mot att det var en väldigt positiv fråga. Att det kändes otroligt bra att inleda diskussioner med Blåvitt. Och det har ju varit en process på ett antal veckor här där vi har träffats ganska många gånger. Och det har varit mycket att prata om. Men det har känts som att det har varit i en positiv ton och att det har mycket av tankarna och idéerna som jag har fallit överens med vad Blåvitt tycker och tänker. Så att det känns jättebra hela tiden och jag är otroligt glad och stolt. Och det är en stor ära för en svensk tränare att få träna Blåvitt och ha Kamratgården som sin arbetsplats varje dag. Spontant då, hur lång tid tog det från frågan tills att du kände det blir nog så här, jag kör nog på detta? Ja, det var nog inte mer än 10 sekunder. Men sen så är det ju ändå ett antal saker som man vill ska stämma överens. Så att man inte hoppar på någonting där man känner att ja, personkemi eller tankar eller idéer eller mål eller någonting sånt inte stämmer överens riktigt. Och sen är det ändå ett avtal som ska skrivas också. För det är ju ett jobb som kräver ganska mycket. Och då är det saker runt det kontraktsmässiga som man ska få plats också. Men det har vi löst alla de bitarna så det känns jättebra. Vad tror du kan tillföra nu då till IFK Göteborg 2015? Alltså tillföra, då blir det att man jämför mycket med förra året, det vill jag inte. För jag har den största respekt för Micke Stare och han är en tränarkollega, god vän till mig. Så det är väl inte att man ska hålla på och jämföra med det. Utan jag är på mitt sätt, jag har mina egenskaper som tränare och mitt sätt att leda och träna och driva verksamheten på. Förhoppningsvis ska vi kunna göra det här tillsammans. Jag vet att vara allsvensk tränare i en toppklubb, det är absolut ingen one man show, utan det handlar om att man jobbar tillsammans i ett stort ledarteam och försöka se till så att alla ledare får utrymme att göra det som de är bäst på och utnyttja egenskaperna på bästa sätt. Och sen få se till så att vi får ett gött gäng med spelare och ledare tillsammans med en otrolig drivkraft och hunger i träning och så vidare in i matchverksamhet. Hur ser Jörgen Lennartssons drömfotbollsfilosofi ut då? Drömfotbollsfilosofi, ja, det hänger ju på vilka spelare man har. Det är det som är väldigt viktigt. Det går inte att sätta en spelidé utan att veta vilka spelare man har. Utan det är spelarnas kvalitet och egenskaper som styr vilken typ av fotboll man kan spela. Sen vet jag att du vill att jag ska utveckla det lite grann vad det gäller spelet. Och då kan man väl säga att för vad det gäller anfallsspel så är det viktigt för mig att man kan hantera både det här så att säga etablerade passningsspelet där man ska kunna slå ut ett motstånd som kanske spelar lite lägre exempelvis på hemmaplan där det är viktigt att ha ett bra tålmodigt passningsspel med kvalitet i så att man kan skapa sina målchanser på egen hand, framförallt på hemmaplan. Men det är också viktigt att man har ett bra djupledsspel med snabba attacker och bra kontringsspel, snabba omställningar, för det är en jätteviktig del också i dagens anfallsfotboll. Att kunna mixa de två sakerna är något som jag står för väldigt mycket beroende på vad som krävs beroende på hur matchsituationen är hemma, borta, möter man höga försvar, låga försvar och så vidare. Tittar man på försvarsspel så är det ett aggressivt försvarsspel, välorganiserat, ett kompakt lag, gärna vinna bollen lite högre upp i plan, framförallt på hemmaplan då, är viktiga ingredienser i spelet. Tittar man sen på formation så är det också någonting som man inte kan låsa sig vid fullt ut exakt, men det är väl ingen hemlighet att jag gillar att spela med två forwards till exempel. Jag tycker att det är en mycket stora fördelar runt det. Men här behöver vi också ha en taktisk flexibilitet och spelar vi ut i Europa exempelvis så kanske man på bortaplan där måste fila på sådana saker. Det är en naturlig del i fotbollstaktik.
Är din tanke att Mattias Bjärsmy ska stanna kvar som lagkapten, eller hur tycker du en lagkapten ska agera och vara? Det är ju alldeles för tidigt att svara på det. Jag hade ju Bjärsa som kapten i U21-landslaget i 2,5 år och var väldigt nöjd med honom där. Känner honom väldigt väl och tyckte att han under den tiden var en jättebra lagkapten. Men det är alldeles tidiga frågor att prata om redan nu, utan det får vi se hur det utvecklar sig. Men Mattias känner jag väl och han var en jättebra lagkapten i U21. Om vi då pratar U21 här nu, vi såg precis här nu innan vi gick in här, eller precis när vi hade gått in i detta, så skrev Pontus Wernblom: grattis IFK Göteborg, Jögge är en mycket bra person. Han kollar på det här, vill du skicka en hälsning till honom tillbaka? Ja, det är att han ska tala om för sin fru att nu är det dags att flytta hem till Göteborg, och för jag tror att det är hon som kommer bestämma det nämligen, och ta sitt pick och pack och köpa en villa någonstans ute i Kongahälla och sen så börja spela för Blåvitt. Wernblom är en mycket god gubbe och en bra fotbollsspelare. Och sen pratas det mycket om en annan incident som hände 09, det är ju den här Robin Söder-fadäsen. Du har ju aldrig riktigt fått säga din sida av det myntet, vad jag har sett i alla fall. Hur ser du på hela situationen? Ja, det är helt rätt som du säger. Jag känner väl att jag har på något sätt inte velat göra det. Det finns alltid två sidor av alla saker. Jag har stor respekt för Robin som person och fotbollsspelare. Det var en väldigt speciell, olycklig situation. Det var en extrem match när vi lunde med 3-0. Vi vände till 3-3. Det var 16 000 på Ullevi som bar fram det svenska laget till final. Det var en fantastisk match på alla sätt och vis, och spelarna i det svenska laget gjorde en heroisk insats. Vi hade gjort våra byten och ingen spelare ville byta och vika ner sig på det sättet, eftersom man inte ville, vi ville vinna och vi ville slå England och gå till final. Och det var förlängning och Robin fick en smäll och ja, klarade att spela vidare, precis som många andra spelare som också hade ont både här och där. Tyvärr, med 10 sekunder kvar av förlängningen, så i en löpduell med Theo Walcott så hände det en sån tyvärr olycka då med Robins knä, att korsbandet gick för honom där, vilket jag beklagar väldigt mycket. Men det var 5 år sedan, vi kan inte backa bandet så mycket om det. Men det finns som sagt, ja, den situationen där i förhållande till beslutsfattning runt ledarbänken och det som hände där, så känner jag att ja, med respekt för alla inblandade, så det är som det är och vi kan inte göra så mycket åt det nu. Om vi då går tillbaka till Pontus Wernblom, är det en drömvärvning för dig hit? Alltså det är alla de här blåvitt gubbarna som är ute här, som Tobbe och Wernblom och Marcus Berg och Sebbe och ja, hela gänget, nu glömde jag kanske någon där, men Oskar Wendt och så vidare. Det är ju spel som jag har haft i U21 och som jag känner väl och har stark koppling till Blåvitt. Så på sikt så är det såklart en positiv grej om alla de gubbarna kan så att säga börja och flytta hem och spela i Blåvitt igen. Och nu tjänar de mycket pengar ute de här pojkarna, så de vill kanske inte flytta hem ännu, inte alla av de här i alla fall. Men det är klart att det är positivt när den dagen det är dags för dem att flytta hem. Stort tack! Tack själv!